Så hör att jag är hemma. Ja, jag måste inte dra nämligen. Nu ser jag kanske. Jag är egentligen så en soffa. Så hör att jag är här för att gå promenad egentligen. För att inte känns ledsen och ensam. Nämligen. Och jag vänner. Imorgon ska jag tindra. Ska jag träffa tindra. Och tindra ska jag väga på onsdag. Nämligen. Och nu duschar nämligen. Idag för egentligen. Men det är så faktiskt, jag ska iväg ändå på onsdag själv faktiskt. Jag tar antingen till skogen eller till havet på onsdag. När jag är under hösten. Att jag ska antingen till havet eller till skogen. Okej. Victoria ska kanske till havet eller till slottskogen nu på onsdag. Vi sen den där rocken. Det var så ett sant faktiskt. Ska jag kanske. Som ni ser så. Det här är. Ja. Tindras. Hans duk. FPC. Hans FPC Lerums. Ja. FPC Lerums. Halsduk. Ja. Den är med kök. Den är säng. Tills hon är färdig. Jag har inte sovit på söndag. Nej, det ska jag inte göra. Men däremot så som jag gör det här. För jag är inte riktigt. Jag är inte kvart till nio. Ja, 40-10 ungefär. Faktiskt. Då ska jag tillbaka hem igen. Jag har ju glömt mig faktiskt. Ja, jag är att jag ska uppmuntra till dra. Men vad sa det? Stämmer faktiskt. Jag ska göra det faktiskt. Eller någon annan av dem faktiskt gör det. Och dessutom så ska jag också faktiskt göra det mer från gratiskt. Självklart. Och göra vad jag är härifrån såklart som jag nu i toppen. Eller så gör det hemma i leden. Som jag brukar göra. Men glöm för nu att det här är typ skrivs. Om jag var här så köpte jag åt i Prag. Men jag var grundplanerad helt enkelt. Jag var där som sa precis. Och som du ser så är jag inte hemma. Jag är flott. Jag är säkert klar tror jag. Faktiskt. Jag måste lägga sig vid 10 redan för en timme typ. Ungefär. Det är klockan snart. 9, det är snart. Jag ska färgas vid klockan igen. Tiden är 9. En gång några minuter är 9. Var det klar nu? Jag kan bli lugnbrunn i alla fall. Vad har jag idag? Jag ska gå ner igen. Ja, vi ses med samma i alla fall.